Ängeltofta byggdes 1882 av grosshandlare Bengt Gustav Kronberg. En ståtlig byggnad som berättar om det storhetstid som präglade Gävle i slutet av 1800-talet och inledningen av 1900-talet. I del 1 av vår undersökning så undersöker vi själva huvudbyggnaden där paranormal aktivitet sägs pågå. Personal på Ängeltofta har upplevt paranormal aktivitet i form av knuffar, knarr i trappor och skepnad av en kvinna som gått rakt genom väggen. Är det kanske Augusta som en gång bodde på Ängeltofta och som var gift med grosshandlare BG Kronberg som gör sig påminn? Eller är det grosshandlaren själv som skapar paranormal aktivitet efter att ha hängt sig längst upp i byggnaden? Ja. Det lät som någon som sa någonting. Hallå. Är det någon som säger någonting? Är det någon som säger någonting? Är det någon som säger någonting? Tyst. Ja, hör du det? Höj volymen lite. Ja, det är max. Är det? Ja, det är max. Då får du försöka hålla så. Är det någon som ser oss just nu? Hallå. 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 Finns Bengt här? Augusta. Bengt, kan du säga ditt namn? Radio. Någonting med hallå hör du i det där. Någonting med hallå i det där. Ja, fortfarande fråga. Ni får lyssna på det sen. Har vi någon med oss? Är det någon som har hängt sig i det här huset? Porten, lite lätt. Ja, jag får lyssna på det här. Har vi någon kvinna med oss? Augusta. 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 Hur många är vi i det här rummet just nu? Hur många personer är vi? Vad är det som sa hallå? Det smilade bara så. Kan du säga ditt efternamn? Kan ni se oss här inne? Vi kan prata igenom den här. Vi heter Paranova, vi heter Tobias, det här är Joel. Vi är med oss Tove, Ylva, vår ägaren eller chefen, våran boss ikväll. Hansen eller chefen, våran boss ikväll. Hansen eller chefen, våran boss ikväll. Ansvarig. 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 Det verkar vara lite fart i alla fall. Kom gärna fram och berätta vad det heter. Kan du få någonting att falla, röra på sig här inne? Kan du stänga en dörr, öppna en dörr, slå ner någon ljusstake, någonting?
Kan du säga något om våra namn? Hallå. Hur många energier finns det här rummet? Sju. Fem tycker jag. Finns du här? Bengt, kan du röra dig fritt i huset? Hallå. Kan ni se oss? Ser ni oss just nu? Kan du säga vilken dag det är idag? Operan. Är det fredag eller lördag? Kan du öppna någon dörr? Stänga någon dörr? Ja, hon där som prasslade, så hon är. Det är MF-svete. Ja. Ja. Någon som ruskade om den. Var det någon som ruskade om den här växten i fönstret? Var det någon som fick den att låta? Är det någon som höll på att prassla med den här blommade fönstret förut? Hallå? Kontakt? Är tekniken här? Är gruppen Tidström här? Är du en jordbunden energi? Ja eller nej? Hur många energier finns kvar i det här huset? Hur många? Ja, vi går vidare. Ja. Det kommer lite grann som fullt. Då gör den som åker. Upp eller? Ja, det går uppåt. Hallå? Är det någon här i trappan? Är det någon som går i trappan på nätterna? Vad heter du? Kan ni se oss? Ser ni oss nu?
inte vara rädda för oss. Kom fram och prata genom den här. Genom den här kan ni prata. Använd energi från oss. Eller från alla prylar vi har här. Jag kan ta hugga på dina. Vad är det för någonting som hänger på väggen här då? Vad är det som hänger på väggen? Vad heter kvinnan där på väggen? Är du här? Hallå. Vad tycker ni om att de renoverar här? Tycker ni om det? Det är bra video. Är det någon som arbetar där inne? Stör vi er? Vad heter mannen som hängde så här? Kan du säga hans namn? För eller efternamn? Ja, jag tyckte också så. Jag säger ingenting, jag vill inte förstöra på en gång. Nej. Låt oss snabbt, tja. Är det någon man med oss här inne? Jobbar det här? Nej, det var lite dialekt på mig. Eller hur? Det var tydligt nej. Ja, eller så hej. Nej, eller hej. Vänta.
Hallå, har du gjort? Hallå, har du gjort? Ja, det var så långt bort. Hallå, tydligt, hej, hej. Vad heter du? Jag som inte vinna. Jag vill jättegärna säga vad du heter. Finns det ett liv efter döden? Ja eller nej? Är ni fast här eller? Hur många år kan man vara jordbunden? Kan man vara för evigt jordbunden? Är det någon som behöver hjälp härifrån? Nej. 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 Är vi bara här och kollar till läget? Hörde ni nej? Ja. Är det någon som behöver hjälp härifrån? Nej. Nej, en visa, vi är kvar. Grosshandeln. Finns det någon grosshandlare här? Vad heter grosshandeln? För eller efternamn? Sista våningen. Är de följer med oss? Följer ni med oss? Det kommer nu. Var det någon som tog liv av sig här uppe? Du går in här. Är det någon som är här inne? Finns Bengt här uppe? Hallå Bengt. Är du kvar här uppe?
Finns det ett liv efter döden? Kan du säga vilket datum det är idag? Kan ni se oss? Svara ja eller nej om ni kan se oss. Ja eller nej? Ja, det hörde jag inte. Kom och kommunicera med oss. Är det grosshandlare Bengt som har hängt sig här uppe? Jag tittar den där funktionen. Går vidare i lilla korridoren här. Eller lilla, den är ganska lång. Jag kommer. Jag tänkte fortsätta in här. Har vi någon med oss? Får vi komma fram och säga hej? Hallå? Thank you.
många stjärnor finns här uppe. Jag har en glömt namn, men jag har det. Är Tommy med oss? Finns Jenny från Mårtsbo här? Har någon dött i det här huset? Så det är hon som
har hängt sig här uppe. Kan någon svara ja eller nej? Svara ja eller nej? Svara ja eller nej? Hallå? Det lät som att hallå, eller? Ja. Han lät så här hes. Ja. Så här. Hallå? Kan du säga någonting bättre än hallå bara? Kan du säga ditt namn? Vem pratar vi med? Kom och presentera dig. Vad heter du? Finns det någon som ska säga något av våra namn? Kom och kommunicera. Hur är det på andra sidan? Är det jobbigt eller är det bra? Vill ni inte kommunicera med oss? Kan ni röra på den här lampan lite? Så att det tänks upp lite minstern. Kom och titta. Ja. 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 Finns Bengt här? Finns det någon energi i det här rummet med oss just nu? Hur många energier finns det här inne? Finns det här inne? Finns det här inne? Eller är vi fem personer här under? Han finns inte kvar här. Bengt, han har gått vidare. Eller? Thank you.
Är ni rädda för oss? Finns det någon här inne? Finns det någon som kan komma och ta på den gröna lampan? Kom och ta på den gröna lampan så lyser den upp här. Det var jag som lät det. Tobias har rörde på sig. Hallå? Finns Bengt här? Kan du säga ditt namn, Bengt? Finns du här någonstans? Allt knarr i golvet, det struntar vi bara i. Att det går inte att liksom... Man måste röra på sig. Finns det någon här som kan komma och ta på den gröna lampan? Om jag ställer på bordet så här. Du kan ställa så där. Kan någon komma fram och ta på gröna lampan? Kom och visa att du kan ta på den gröna lampan. Min mage som helst. Finns Bengt här? Finns Augustina här? Lite varmare här inne. Hallå.
Kan någon komma och ta på gröna lampan här inne? Finns någon energi här inne? Är det någon som kan se den gröna lampan? Kan någon ta på den gröna lampan? Är det okej om jag går och sätter mig här borta? Jag sätter mig vid stolen där borta. Är någon ska komma och sätta sig bredvid mig här? Kom och sätta här bredvid mig. Kan jag komma och sätta dig på stolen här? Kan du komma och sätta dig på stolen? Kom och sätt dig på stolen, så vet vi att du är här. Det kan komma ett ord eller mening när som helst. Vi behöver inte höra det med våra egna öron. Om jag pratar med dig nu, då kan det någon som svarar. Som i Kumla Herregård till exempel. Såg inte riktigt vad han sa. Ja, här kanske jag kan sätta mig. Man lyssnar på videon så har man en äldre man säger, bra! Vi hör det aldrig. Men kamerans mikrofon ja, här fångar upp ljudet. Ja. Så det kan vara någonting som kommunicerar nu som inte vi hör. Det är för att våra sinnen är så begränsade, hörsel och syn och sånt. Så att kameran hjälper till så pass bra så att efteråt kan man höra det med hörlur. Men det kanske inte finns någon energi här nere. Vad heter grossisthandlaren som bodde här? Ingen som klarar av att komma och ta på den gröna lampan. Ingen som har kraft för att kunna komma och ta på den, så den lyser upp. Nu. Ja, precis nyss. Har vi någon här? Det var verkligen bara så här. Ja. Kan du komma fram och röra på den här gröna lampan? Lys upp fler lampor. Precis när du går upp den till mig. Kan du komma och ställa dig i mitten här? Kom tillbaka. Vill du inte att vi ska gå? Någon ska gå upp eller ner för trappan. Gå mitten av trappan. Gå upp eller ner. Kan någon komma och ta på den gröna lampan som finns mitt i trappan? Kom och ta på den. Ingen som vågar komma och ta på den gröna lampan. Ta på den så går jag vidare. Eller vi går vidare.
Finns det någon här? Kristoff ska komma och ta på den gröna lampan. Oj, säger jag sånt. Kom och ta på den gröna lampan så lyser den upp. Hur många är vi här uppe nu? Hur många personer är vi? Är ni rädda för oss? Kan ni göra något ljud någonstans här i kåken? En duns. Visst är det som sitter någon av bänkarna här? Någon som sitter här? Någon som sitter här? Någon som sitter här? Kan du få någonting att låta här inne? Kan du dra i gardinen? Gör någonting. Någon som finns här inne? Tycker ni om att de renoverar här inne? Bygger om? Kan du få någonting att rampa här inne? Falla till golvet? Dra i blomman eller någonting? Lysa upp lamporna? Kom igen nu! Visa att ni är här. Det är typiskt. Jag filmar Joel och hon får ett slag liksom. Mm. Man kan inte vara överallt, bara liksom. Man kan inte vara överallt, bara liksom. Man kan inte vara överallt. Bara lyssna bara. Se om du hör någonting om någon som går. Är det någon som kan gå? Gör lite fotsteg åt oss. Kom hit. Ja, hör du? Jag vet inte var du kommer ifrån. Spring upp eller ner. Och så helt tyst. Vad sa du? Helt tyst. Kan du knacka någonstans? Jag vet inte om jag hör någon röst, jag vet inte om jag kanske inte... Nej. Ja. Finns det en röst så kommer jag höra på kameran. Precis. Det kan vara... Ja, det var. Det kan vara minsta lilla grej i golvet eller vad som helst som gör det där i att man tror att det är en röst. Mm.
Jag har en penna på bordet som ni kan vifta ner. Kan ni röra vid någon penna kanske? Han känner kyla med det och varför drar från fönstret här. Finns det någon som sitter och myser här inne? Kan du komma fram och ta på den gröna lampan? Och visa att du är här. Helikopter ute eller vad är det för något? En båt kanske? Eller så är det en båt. Hamnen ligger väl nära här? Ja. Finns ingen sjöman som sitter här inne? Hallå? Är det okej att vi är här och undersöker? Försöker få kommunikation? Nu kommer vi. Finns det någon här inne som kan ta på antennen här? Får man ta på den? Så här. Var inte rädd va? Stämmer att du hängde dig själv här i taket? Var du deprimerad? Vad heter din hustru? Vad heter din hustru? Kommer du ihåg det? Vinden så låter det trädet ta för. Blåser lite grann. Varför tog du livet av det? Undersökningen av Ängeltofta var lyckad och vi fick massor av intressant material. Det är svårt att säga om det är till exempel Augusta eller grosshandlare BG Kronberg som kommunicerar då vi inte vet hur deras röster låter. Att det finns energier i huset är helt säkert. Undersökningen börjar med att vi fick två intressanta ERF där den första säger hallå och den andra säger stick. Det låter som två olika energier där den ena vill kommunicera och den andra inte. Vi frågade flera gånger efter grosshandlare BG Kronberg och Augusta, men det är som sagt osäkert om de ens finns kvar i huset i energiform.
Av de svaren vi fick så känns det som att de inte finns kvar. Vi lyckades tyvärr inte dokumentera någon skepnad eller höra något knarr i trappan. Men däremot så hörde vi fotsteg på en av våningarna. Då dessa steg var rätt svaga så lyckades inte vår kamera dokumentera detta. Vi alla hörde stegen så detta blev till personliga upplevelser. Vi får massor av bra RF där man till exempel säger mitt namn, Joel, två gånger efter varandra. Vi frågar hur många energier som finns i huset och får svaret 7. Vi får en massa namn som till exempel Jenny, Tommy, Ingrid, Torsten med flera. Att Jenny och Tommy dyker upp som namn är inget nytt. Dessa energier verkar följa med oss överallt. Vilka var de mest intressanta RF:en vi dokumenterade under vår undersökning? Den första är när vi får två tydliga hallå efter varandra. Detta tyder på intelligent kommunikation samt att energierna är medvetna om att vi är på platsen och försöker kommunicera. Den andra är när vi frågar om energin jobbade här och får då ett utdraget nej från en kvinna med dialekt. Ett väldigt tydligt svar. Tobias ställer frågan om det är någon som gömmer sig och får svaret vi känner igen dig och därefter kontakt. Då jag tidigare under vår undersökning ropat kontakt och därefter frågat efter tekniken och gruppen Tidström så får vi en RF som säger kontakt. Detta är knappast en slump eller tillfällighet. Detta tyder återigen på intelligens då energierna lär sig hur vi undersöker och kommunicerar. Är det någon här inne? Det är någon som gömmer sig här. Kontakt. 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 Kontakt.